Fungerande kommunikationer är en motor för samhällsutveckling och då behövs en punktlig järnvägstrafik. Tidtabellen tas fram av Trafikverket i samråd med ett 30-tal tågbolag som trafikerar spåren. Ett komplext arbete, inte minst eftersom efterfrågan på plats i spåren är större än vad det finns plats för. Och nu genomför Trafikverket en rad satsningar för att förbättra planeringen och öka dialogen kring tidtabellen. Förutom att vi träffar våra kunder rent fysiskt så har vi också ett utvecklat IT-stöd. Det innebär att våra kunder egentligen när som helst har tillgång till Trafikverkets olika system. Det är bra därför att då kan kunderna själva komma in med exakta uppgifter och det Trafikverket tar emot kan vi på ett bättre och effektivare sätt hantera. Och denna självservice innebär en webbshop för tågbolag och banarbetsentreprenörer. Här kan kunderna själva ansöka om utrymme i järnvägsnätet, följa sitt ärende och få snabba besked. De kan även ha direkt kontakt med handläggare inom Trafikverket via webbshoppen. Ja, för kunden blir det ju en mer transparent planering av trafik. Att de kan gå in via webbshoppen och lägga in sitt önskemål om kapacitet. Och de kan se vad det kostar och vilka tjänster som behövs. Och de kan också se vilken kapacitet som finns ledig. Det blir en enklare och smidigare hantering än vad vi har idag. Och vi kommer korta ledtiderna och det kommer leda till minskade kostnader i slutändan. Och IT-stödet är bara en av Trafikverkets åtgärder för att utveckla planeringsprocessen. Till exempel införs också skilda banavgifter som innebär att spårvänliga fordon betalar lägre avgifter jämfört med fordon som sliter mer på järnvägen. Vi gör den här satsningen för att öka förtroendet för järnvägssystemet. 9 av 10 persontåg går i rätt tid idag, men vi vill bli ännu bättre. Det här utvecklade arbetssättet ger oss bättre, smartare och effektivare utnyttjande av järnvägssystemet. Vi kan erbjuda fler banarbeten, punktligare tåg, allt i en tålig plan.